Hej och välkomna! Okej, idag ska vi kasta oss rakt in i själva hjärtat av allt vi tror oss veta om världen, nämligen vetenskapsteori. Och vet du vad? Det handlar egentligen inte om att plugga in specifika fakta, utan om att förstå själva mekanismerna bakom hur vi vet det vi faktiskt vet. Tänk dig vetenskapsteori som olika par av färgade glasögon som vi satte på oss för att betrakta, sortera och överhuvudtaget begripa verkligheten. Låt oss hoppa rakt in. Här är vår karta för den här genomgången. 1. Vad är egentligen vetenskapsteori? 2. Ontologi och epistemologi förklarat. 3. Positivism, att mäta verkligheten. 4. Hermeneutik och vetenskapliga paradigm. 5. Makt, språk och feministisk teori. Och slutligen 6. Värderingar i socialt arbete. Vi börjar med del 1. Vad är egentligen vetenskapsteori? Själva grunden för vår kunskap. Tänk dig det här. Vad är egentligen skillnaden på att veta något och att bara tycka något? Det är den absolut mest centrala frågan vi har och vi kallar det för demarkationsproblemet. I vår vardag slänger vi ur oss åsikter och gissningar hela tiden, eller hur? Men demarkationsproblemet handlar om den där strikta, hårda gränsdragningen. Att glasklart kunna skilja den noggrant producerade vetenskapliga kunskapen från ogrundade åsikter och rena rama gissningar. Det är bokstavligen fundamentet för att överhuvudtaget kunna bedriva forskning. Vidare till del 2. Ontologi och epistemologi förklarat. 2 helt centrala begrepp. För att vi ska kunna prata om de här gränserna behöver vi rätt verktygslåda med ord. Ontologi och epistemologi. Ja, jag vet, det låter onödigt krångligt och akademiskt, men häng med här, vi bryter ner det. Ontologi handlar om hur vi förstår verkligheten i sig, alltså antagandet att det finns kunskap helt oberoende av oss människor. Epistemologi, å andra sidan, handlar om vad vi faktiskt kan lära oss om den verkligheten och att den kunskapen beror på vem som studerar den och hur de gör det. Och den allra viktigaste regeln här, de här två är så intimt sammankopplade att du omöjligt kan förstå den ena utan den andra. De är liksom ett paketspris. Då går vi in på del 3, positivism, att mäta verkligheten. Nu är det dags att sätta på oss det allra första paret av teoretiska glasögon, de objektiva. Positivism handlar kort och gott om en enorm strävan efter objektiva sanningar och att försöka hitta naturlagar. Om vi backar bandet historiskt så var det här ett gigantiskt del för mänskligheten. Det var den tidiga vetenskapens sätt att äntligen kapa banden till religiösa spekulationer. Man riktade istället allt strålkastarljus mot den observerbara verkligheten. Det vi faktiskt kunde se med blotta ögat och mäta med vetenskapliga instrument. Men, och här bränner det till lite. Om det nu var ett så fantastiskt system, varför uppfattas positivismen idag av väldigt många forskare som förlegad? Varför ifrågasätts det här klassiska idealet så ofta i modern tid? Ja, svaret är att drömmen om en enda absolut objektiv sanning har fått sin rejäl törn. Särskilt när vi rör oss inom samhällsvetenskapen. Mänskliga samhällen är ju oerhört komplexa, röriga och fyllda av känslor. Många av de viktigaste frågorna vi har kan helt enkelt inte avgöras enbart genom matematisk eller fysisk mätning. Man kan liksom inte mäta samhällsproblem med en linjal. När vi ändå pratar om att samla in fakta, låt oss snabbt kika på 2 vanliga vägar för att göra det. Först har vi induktion. Induktiv analys. Det innebär att du samlar in din data helt förutsättningslöst, utan att bry dig om tidigare teorier eller vad du själv trodde från början. Du går ut, observerar världen med helt öppna ögon och bygger din teori efter det. Motsatsen till det är deduktion. Vid en deduktiv analys utgår man istället från att all data faktiskt måste förstås utifrån redan etablerade teorier och den förförståelse som forskaren redan har med sig. Du börjar med en teori och testar sedan hur väl den stämmer överens med verkligheten du samlat in. 2 helt olika sätt att tackla världen på, helt enkelt. Vi rullar vidare till del 4, hermeneutik och vetenskapliga paradigm, att tolka verkligheten. Nu tar vi av oss de där strikt mätande glasögonen och sätter istället på oss de tolkande. Välkommen till det som kallas den hermeneutiska cirkeln. Ett supervanligt missförstånd här är att vi tror att vår egen förförståelse, våra fördomar om man så vill, skulle blockera oss från att lära oss något nytt. Men hermeneutikan säger nej, tvärtom. Din förförståelse är själva motorn. Den utvidgas och växer ju mer du lär dig om världen och om dig själv i en oändlig pågående spiral av tolkning och helt nya insikter.
Sen har vi vetenskapsfilosofen Thomas Kuhn som introducerade begreppet paradigm. Tänk på det som de övergripande spelreglerna som forskarna för tillfället är överens om för att förstå världen. Men spelregler ändras ju. Hur? Jo, det börjar med normalvetenskap, business as usual. Men sen börjar det dyka upp konstiga resultat som inte riktigt passar in, så kallade anomalier. När de här anomalierna blir alldeles för många går det inte att blunda längre. Och boom, vi får en vetenskaplig revolution, vilket till slut leder till att ett helt nytt paradigm etableras. En riktig game changer. Del 5. Makt, språk och feministisk teori. Dags för de kritiska glasögonen. Ett sådant här enormt paradigmskifte hände faktiskt runt 1970-talet under den språkliga vändningen. Nu måste vi verkligen sätta på oss de kritiska glasögonen. Filosofen Michel Foucault, han var stenhård med att all kunskap är språkligt och historiskt bunden. Han tyckte vi skulle jobba mer som arkeologer. Vi måste gräva i kunskapshistorien, alltså titta på exakt hur vi har pratat om saker genom tiderna för att överhuvudtaget ha en chans att förstå fenomen i vårt egna moderna samhälle. Och den här arkeologiska, kritiska tanken är verkligen hjärtat i flera moderna teorier. Ta poststrukturalismen till exempel. De ifrågasätter hela tiden vad sjutton vi menar med normalt. Varför? För de anser att det normala bara är en tillfällig produkt av vårt nuvarande samhällsklimat och vem som sitter på makten just nu. På samma spår hittar vi feministisk vetenskapsteori som trycker stenhårt på att kunskap aldrig någonsin är helt neutral. Den drar också in moral och känslor i ekvationen och argumenterar för att de sakerna djupgående påverkar hur vi förstår både oss själva och samhället runt omkring oss. Då är vi framme vid sista avsnittet, del 6. Värderingar i socialt arbete. Från teori till praktik. Okej, jag vet att allt det här kan låta väldigt storslaget och teoretiskt, men låt oss ta ner det på jorden och se hur det funkar i praktiken. Kollar vi på de konkreta målen i socialtjänstlagen med sikte mot 2025 så bygger ju allt på värderingar som demokrati och solidaritet. Lagen säger rakt ut att socialtjänsten ska fixa ekonomisk och social trygghet, jobba för jämlika villkor och se till att folk får ett värdigt liv. Det här visar hur otroligt inbäddade specifika värderingar är i det praktiska, vardagliga arbetet. Man kan helt enkelt inte klippa banden mellan den samhällsvetenskapliga praktiken och samhällets moraliska mål. Vilket för oss till hela genomgångens stora slutsats. Värderingar finns överallt. Bokstavligen överallt. Eftersom vi människor alltid, vare sig vi vill det eller inte, har på oss någon form av teoretiska glasögon för att sortera och begripa världen, så är en 100% värderingsfri objektivitet inom det sociala fältet väldigt sällsynt. Förmodligen är det rent av omöjligt. Så jag vill lämna er med en liten utmaning. Om nu värderingar finns precis överallt, är du då transparent med dina egna? Den sanna vetenskapliga ärligheten handlar faktiskt inte om att försöka spela helt kall och objektiv. Den handlar om att stanna upp, inse exakt vilka teoretiska glasögon du själv råkar ha på näsan och sedan vara helt öppen med det. Något att verkligen tänka på nästa gång du scrollar i flödet, analyserar världen eller bedömer information.